Vi som Grundek och tre, vi var väldigt tydliga med från början att det här bygger vi upp som ett lag med våra framtida medarbetare. Vi känner oss trygga i den affärsidén vi ville åstadkomma. Och där sitter vi på olika kompetens och vi är mer noga med att använda den kompetens som vi har och återbruka den in och utbilda internt än så länge. Personalen är ju vår största investering som vi har. Och då måste ju vi också se till att vi tar hand om den personalen för att kunna nå upp till de målen som vi har satt i företaget. För att vi ska kunna sälja in vår affärsidé mot kunder så måste vi ha full kontroll och även full kontroll på vad förbättringsmöjligheterna är. Vi jobbar med dagliga möten, vi jobbar med medarbetarundersökningar, vi pratar med varandra i gemensamma luncher, frukostmöten. Ett mindre företag kan ju också ha begränsade resurser, men därför har vi försökt att se att när vi just pratar om arbetsmiljön och hur vi är mot varandra att vi ändå tar stöd av sånt som stora företag gör, att man har certifierat sig, vi har ett aktivt arbetsmiljöarbete, vi ingår i kollektivavtal, sån här basen alltså som en seriös arbetsgivare bör ha. Vår verksamhet är ny och vi måste skapa en attraktiv arbetsplats för det är det vi brinner för. Det var därför vi startade att vi ska ha bygget som ett lag, för ju mer vi bygger tillsammans ju mer effektivt och roligare blir det och det är målet med det. Det var därför vi valde att starta eget ifrån grunden för att verkligen få bygga upp det på det sättet vi tycker att ett företag ska vara uppbyggt.